Minnesunderhållning är ett sätt att försöka se och jobba med demensvård och se om man kan utveckla underhållning ett steg till. Och vi tänkte att vi skulle sjunga lite grann för er. Det är ju ett samarbete mellan äldrevården och Ung Kultur. Vi sjunger lite allmänt från deras uppväxttid. Och sedan så försöker vi plocka fram minnen från dem och sånger de skulle vilja höra. Vi kan ju inte göra besök längre, så därför så har vi spelat in ett antal olika videor med musik på. Som vi då har skickat ut och de har haft möjlighet att visa för de boende. Musik har ju visat sig vara det sista som lämnar en människa faktiskt.